Hjärtligt välkomna till Klockeklownerna. Mitt namn är Börje Bjelke och har fått förmånen att vara styrledare i Klockeklownerna. Normalt till vardags så jobbar jag som professor i geriatri. När jag fick spörsmålet om jag ville sitta i styret för Klockeklownerna så visste jag inte vad det rörde sig om. Jag fick göra som vi gör i akademin, gå in och läsa på helt enkelt. Och ju mer jag läste, desto mer fascinerande upptäckte jag att det var. Clowner för barn vet vi ju alla vad det är. Vi har varit på cirkus som barn och vet vad clowner är. Men klockeklowner och clowner för dementa, det är något helt annat. Och det är få av oss som vet vad det är. Jag visste det inte från början. Och jag har lärt mig mycket mer under resans gång. Det här är alltså artister med professionell utdanning i hur man skapar kontakt mellan människor. Den röda näsan och kostymen, ja, det är verktyg bara och har kanske inte så mycket med den här kontakten att göra. Och jag tänkte i början att det kanske inte behövs, men har lärt mig efterhand att det är en del av kontaktskapandet och en del i verktyget. Vad vill vi åstadkomma med klockeklownsbesöken? Jo, det goda ögonblicket. Den dementa hjärnan lever mer och mer i nuet som blir kortare och kortare och till slut är nuet ett ögonblick. Och då gäller det att det ögonblicket är så bra som möjligt. Och att det upprepas. Varför ska det upprepas? Jo, därför att emotionellt minne som vi pratar om inom medicin och vetenskap, det är ett av de minnen som varar längst när den sjuka hjärnan drabbas av en demensproblematik. Om vi då kan skapa det emotionella minnet för det goda ögonblicket och upprepa det, så hoppas vi kunna skapa en bättre vardag för den demente patienten, den demente patientens pårörande och personalen. Och det här skapar ett kitt mellan patient och personal och pårörande.